Nu är hösten igång med full kraft. Moderaternas 70 riksdagsledamöter är samlade här i Värmdö för att staka ut vägen framåt och för att diskutera nya politiska lösningar på dagens samhällsproblem. Vi har en lång rad samhällsproblem som är akuta och som Sverige måste ta tag i. Det kanske mest akuta det är det bristande samhällskontraktet. Den här sommaren har ju präglats av en lång rad skjutningar. Hittills i år nu över 200 skjutningar och 124 sprängdåd. Det sägs att Sverige just nu plågas av uppskattningsvis 200 kriminella gäng. Och det här är någonting som påverkar oss alla. Inte minst så blev ju detta tydligt när en ung kvinna sköts till döds på öppen gata mitt på dagen i centrala Malmö med sitt nyfödda barn i famnen. Jag tror många kände att nu är verkligen sista droppen nådd och det för ett bra tag sedan. Samtidigt så ser vi att sexualbrotten ökar och det är kraftigt. Förra året så ökade våldtäktsanmälningarna för tredje året i rad till över 20 anmälningar varje dag. Hittills i år så har ökningen fortsatt. Det är nu uppe i 14% ökningen hittills i år. Samtidigt så märker vi att det här påverkar ju kvinnor i deras vardag. Nästan 40% av unga kvinnor uppger att hon väljer ett annat färdväg, ett annat färdsätt på grund av oro för att utsättas för brott. Det här är ju statens mest fundamentala uppgift, att skydda sina invånare. Sverige behöver nu ett ledarskap, ett politiskt ledarskap och kraftfulla reformer för att markera att det här är inte acceptabelt för att vända den här trenden och återupprätta vårt samhällskontrakt. Det kommer att vara mitt fokus den här hösten. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.